Vi har ju tyvärr haft tjuvar på de här vraken. Vi vet att det har försvunnit föremål. Det har försvunnit föremål, det har plundrats, även fast det är totalt dykförbud. Vi befinner oss här ute nu vid vrakplatsen vid Dalarvraket Bodekull på Kustbevakningens fartyg 031, ett stort modernt fartyg. Det vi gör nu är ute och dyker på några vrak som vi anser är lite extra skyddsvärda. Och det här är en del av det här samarbetet vi har inlett nu, och det här har hållit på ett par dagar nu där vi är ute i fält och jobbar. I september 2020 inleddes den första fältveckan där marinarkeologer från vrak samarbetar med ett stort antal organisationer, bland andra Kustbevakningen, Sjöpolisen och Marinen. Allt för att få bukt med vrakplundringen i Östersjön. Det här samarbetet som vi nu har påbörjat är ju ett sätt för oss att organisera oss och hålla ett större fokus. Vi i Kustbevakningen, vi formaliserar vår övervakning kan vi säga på vraken. Vrakplundring har blivit ett växande problem. Här på Dalarövraket, som på senare år har identifierats som 1600-talsskeppet Bodekull, så har föremål försvunnit. Detta trots att det råder dykförbud på platsen. Det är ju sorgligt den här vrakplundringen. Alltså det är ju stor och liten skala. Det finns ju de som plockar lite, det finns de som länsar. Och det finns de som säljer vissa föremål. Och det finns de som plockar upp rubb och stubb faktiskt. Det har vi flera exempel på. Man förstör värdefull arkeologisk information. Man förstör för andra dykare som vill se de här miljöerna. Det är fruktansvärt egoistiskt. Övervakningen av de skyddsvärda vraken har nu förstärkts. Med båtar, flyg och radar, men även med kunskap. Under fältdagarna dyker marinarkeologerna tillsammans med bland andra Sjöpolisen och Kustbevakningen. På det sättet för man kunskapen vidare, vilket gör det enklare att övervaka vraken. Ett verktyg är de vård- och skyddsplaner som upprättats av marinarkeologerna på vrak. Här finns instruktioner kring vad dykare ska titta efter. Planerna gör det också möjligt att följa vad som sker på ett vrak under årens lopp. Det kan röra sig om naturlig nedbrytning, eller att någon har ankrat på vraket, eller att något har försvunnit. Den skärpta övervakningen har gett resultat. I somras tog Kustbevakningen vrakplundrare på bar gärning i södra Sverige. Jag kan inte säga mycket om det, det är pågående förundersökning, men det är precis som du säger, vi har ju tagit ett sällskap. Och det pågår en utredningsarbete om det, så vi får se här de närmsta månaderna vad det leder till. Det är grova straff på de här brotten, och vi vill ju naturligtvis att det här ska finnas kvar för flera generationer i framtiden, så att jag tycker att det här är viktigt arbete vi gör nu. Med alla de här små olika delarna i de olika myndigheterna så får vi ett större helhetsgrepp, så att det blir svårare och svårare för plundrare att faktiskt förstöra vårt kulturarv.